jävla mycket hös. Ska se om det dyker upp här nu då. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Nu ska jag retweeta mig själv. Live nu. Bra att jag lyckades skriva Twatch. Såg du det eller? Nej. Nej. Jag råkade skriva Twatch på min original tweet. Vad duktig jag är. Nu ska vi köra detta väldigt spännande spel. Endast chat. Så. Nu är ni. Nu ska ni få se. Jag vet inte ens vad jag har att vänta mig, men det blir bra. Offe! Offe! Äntligen! Är det Pikuniku? Välkommen. Det verkar sjukt gulligt. Nu ska se. Man kan få den att fatta i menyn. Jag kanske har haft det på för länge. What is this? Okay. Adventure. New game. Vad ska hända? You never know. Hello. Men jag vill köra med kontrollen, därför jag tog fram den. Well. Come closer. Är det här ett rosa moln eller en röv? I'm going to give you something. Guess what? Free money! You heard me right! I can sure use some free money. I'm going to give you money for free. Free money. Let me tell you how it works. You probably have a lot of junk in your town. It takes up a lot of space. I send my robbers to your town and they will collect all the useless stuff. And you don't have to do anything. Någonting säger mig att det här inte är en bra deal. Jag tror att vad de consider trash är någonting annat. Heck, they even give you money for it. Free money! Still don't trust me? Trust this guy! Trust me, it's free money! Du är så cynisk! Hur kan jag vara annat? See, I told you! Next time you see one of my giant robots flying over the town, let them work peacefully. And I'll make you rich in no time. Until then, take care and remember... You are perfect! Aw, tack! Det här låter inte alls suspekt. Är det bara jag som får free money? A better world awaits. Finns det ingen... settings? Controls? Configure controllers.
press any button, but I want this. Jag fick det att funka innan. Jag testar att stänga av den. Oj, hjälp, vad gör jag? Så, inventory, dialog, action and kick, roll and jump. All right. Hello. Oh, cool, you're finally awake. We can go in. Can you move? Ja. Ah, jag har ben. Har du ju kört det här alltså, Offe? Det verkar så himla gulligt. Alltså, fötterna är så jäkla gulliga. Oh my god. Titta. Åh, vad kul, Offe. Då kommer jag säkert också älska det. Nice. I'm sorry I woke you up. You've been sleeping for a long time. I think it's time for some fresh air. Who are you again? I'm a ghost. Find a way out. Det ska inte vara så svårt. Jag gillar det här flapp-ljudet när man går. Åh, det är ghost bed! X. Uh-huh. En boll. Can I pick it up? Jag älskar benen också. Alltså, my god. Alltså, this is my kind of game. It's worth every penny! Yeah, I can jump the bed. Ja, men seriöst. Whoever programmed this är den bästa. Oh, jag kan krypa. Det här ser ju inte så lite farligt ut. Ah! Känns som att jag kommer dö då. Putta. Första kosackgrejen liksom. Jaha, jag kunde simma i det. Jag tror det såg lite giftigt ut nämligen. Oh! Tjabba! Ah, this big rock seems a bit fragile. Maybe you can try kicking it. Oh my god! Boom! Amazing kicks. Mario har fått henne att tro att allt lila är giftigt. Men vart i världen är det som lila betyder? Liksom död och hemska. I Sverige är det väl typ kyrkans färg. What? Oh. Det är svampar också ju. Bra. Boom! Ännu mer. Be careful here, the ground seems easily breakable. Okej. Okay. Wow! Oh. Flap, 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 flap. Kick, kick, kick. Oh no. What have I done? Jag hade så roligt när jag kickade att jag kickade in mig själv. Fudge my life. Här ser det ut att vara någonting hemligt. Också Mario skadar, eller? Kan jag inte kick?
Okay, sorry. Can I get back? Vart är detta? Picken gick till sparken på grund av att inte skriva engelska ordet. På grund av att du... Vad får du inte skriva? Ja, jag förstår att jag inte kan säga vilket du inte får skriva, men vad fan. Så. I think you're good to go. Spark på engelska, jaha. Good luck out there, be careful. And send me a postcard. Jag ska skicka dig many postcards. Engelska. Where are you? Alltså, I love him. Detta är such a line game. Nu ska vi se. Det typ vill jag. Och så det här då. Warning. Do not open this door. The beast sleeps ahead. Oh no. When the sleep has awoken, it's me. Sparka upp. Den vill ha en ljusstake, eller? Jag fattar inte. Alltså, jag kollar hur jag kan böja på knäna sen. Det är bra att kunna böja på knäna. Oh! I found a secret! Vad finns det där? What? X! Jaha, jag tryckte på fel. What? Jaha, var det en save-mygga liksom, eller? I'm confused. Eller var det bara... Du har gjort någonting bra? I can live with that. Kick it! Myggan är bara myggig. Myggan. Åh, titta här, vad det är för gull. Fågel. What's up? Hey. How are you? Bye. How are you? Good, good. Just chilling in the field. What about the scarecrow? Seriously? It looks more scared than I am. Mm-hmm. Ska vi få den att se farlig ut då? If I kick you in the nuts. What? Okay. Jag kan gömma mig. Okej, okay, shit, kan man prata om alla fåglar? Hi! Hello! Good morning! Okej. Okay. Boom. Är det japaner som har gjort det här? What? Det gick sönder. Kan jag simma? Alltså neråt? Nej, dyka menar jag. Alltså jag gillar bara att gå omkring och sparka i luften så. Här kommer Barba pappa. It sounded pretty snappy. Like what? The son of the beast? French, British. Tack och för.
Don't joke about it. They come over. It could be lurking in the fields, ready to jump as we turn around. Relax. Nobody has ever seen the beast. It probably doesn't even exist. Let's go back to the village. Hoppa fram! Det blir kul, jag lovar. Fåglarna mörkar. Ja, det gjorde de verkligen. I'm gonna kick you! The beast! It's the beast! Ah, do something! Men jag är ingen beast! Fan vad elak du är! Vad fan har ni gjort? Oh. Alltså de har händer på, eller fingrar på de mest awkward ställen, ursäkta mig. Men den rosa som står på den lila rosa. Not okay. It doesn't look ferocious at all. I thought it would be bigger. But it broke our bridge. Beast. Why are you here? I don't know. Oh. Okay. It makes no sense. I don't understand. You don't look very frightening. I mean, no offense, but aren't you supposed to be gigantic and mighty? No offense. Men ska inte du vara lite större och lite mäktigare? What am I supposed to be? That's weird. I think we should free it. Yeah, I don't think it's a threat. Doesn't look like a beast to me. Well, okay, we're going to set you free. But you still did break our bridge. Will you help us repair it if we open the cage? I see what I can do. Let us know when you fix the bridge. Never gonna fix your bridge. Fluga! Varför en kamera? I don't like that. Make it rain. What? Shit, så mycket coolt! Jaha, man kan stå upp på den. I don't want the beast inside my house. Stop following me. Jag känner ju att det här är någonting. Du säger att jag är cynisk, offer, men kolla, den här jävla kameran förföljer mig ju. Den som var bakom här. Pam. Om det inte fingrar, then what is it? Det är hattifnattar all over there. Oj, förlåt, jag skulle bara trycka i. I'm sorry, you can't go there. Why? There are birds on the cable. I can't operate the ropeway while they are still there. Okay, men... I can fudge you up. Kolla, kan rulla. Woohoo! Hur ska fåglarna iväg då? Fartkamera! Fart camera, menar du? You're the beast, eh? You look very different from the what we pictured from the story. What did you picture? I don't know. A giant? Hairy? Full of teeth? Får vi gå in i det huset då? Go away. Alla hatar mig fast jag är snäll. Oj. Shop! I want to shop. Leave me alone. Men det står ju open. Fan, alla är elaka. Am I a victim now? I can't believe the legend of the beast is true. Then again, the beast was just you. Jag undrar om jag skulle dra det skämtet.
Varför skulle jag inte dra det skämtet? So maybe it was just a story in that sense. I am confused. Yeah! Jag fick ett äpple! Jag ser ut som ett äpple själv. Hallå, jag är trä nu. Jag har en liten bin. Vad betyder den här? Mailbox. Kan jag dra upp dem här? Did you fix the bridge yet? We can't access our crops. Do you understand? The robot will not come anymore. And that means no money for us. Men kan ni inte bara access de här? De är ju för fan här. Scram monster. Okej, okay, jag antar att jag inte får gå in i något hus än. Men fast och seriöst, jag danssparkar. Men eller hur? Tror du man kan få fart på den här? Jajamensan! Och är okej. Okay. Är det här honung? It better be honung. Annars är det piss på ditt hus. I still don't trust you. Jag trustar inte dig för att du har piss på ditt hus, men okej. Okay. I was told to keep my door closed when the beast is around. Mm-hmm. I was told to kick you. Bam, bam, bam. Yay! Dum, dum. Maybe it's you after all. Om man kisar lite grann. Go fix our bridge. Okej, okay, cirkut. Oh no. Jag ramlade i brunn. Oj! Den vill ha tre äpplen. Okej, okay, jag har ett äpple. Okej, okay, nu har jag ett objektiv. Man svingar rakt uppåt. Little by little. More like om en cheese är det lite grann. Ha! Oh wow, that's so funny. Jag ska se, finns det någonting här? Nej. Men hinken då? Vänta på mig hinken. Oh no, hinken. Så. Jaha, okej, okay, nej, sorry. Pam, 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 pam. Vem är det som vevar? Vem är det som kör egentligen? Okej. Här då fanns det ju inga äpplen, va? Kommer jag på. Vi ser vad som mer finns i bil. Tre äpplen och sen få bort fåglarna också. Jag bara gned mig mot honom. Ursäkta mig. Just det, då är han redan här. Ja, vad fan. Och vad är det här då? Det här för något. Hallå! Jakob! Välkommen, hur mår du? Åh! Oh, shit. Jag ramlar ner. Aha, the secret. Nice. Och en knapp. Aha, okej. Okay. Men jag vill ju ner där för det var en dörr där. Akta dig! Vad bra att du mår bättre. Tea party! Åh oh, nej, förlåt. What?
Great, that's just great. First you destroy my door, then you enter my house uninvited. And now tea is ruined. I'm so sorry. Oh, only way to save the day would be to play hide and seek with me. Try to find me. Find the hidden rock, okay. Det ska inte vara svårt. Blir man ful av det? I sådana fall har jag haft det. No! Säg inte så, för vad elak du är mot dig själv. Den här kameran, jag gillar inte den. Hide and seek, nu ska vi hitta en sten alltså. No. Okej, det är omöjligt att komma över utan the ride. Nu ska vi leta sten. Kan det vara den? Där är han ju! Boom! Ah! Hihihihihi! He found me! Again, again! Find a hidden rock 2. Okej. Okej då. Är det den där uppe? Okej, kick it! Nej, det var inte den. Vi säljer ju vara en skäl till de jävla kamerorna. Det är inte här uppe. Saft och kaka, fan vad gett. Här uppe är ingenting heller. Jag blev en golv. Nej, Jakob. Åh, titta! Shop! Kan vara i målet? What? What? Är det någon slags genväg eller bara... Nice. Party spot! What's up? Vi letar efter en sten. Spinner! Ah! Don't ever do that again. Okej då. Men jag har ju en sidomission. Vi måste hitta en sten. Detta verkar... Fett roligt, jag skrattar redan jättemycket. Bara, kolla fötterna liksom. Ta-ta-ta-ta. Och jag kan sparka. Ha, ha, ha. Alla tror att jag är ett monster för att jag kom ut ur en grotta. I don't know, story of my life. Här kommer jag utifrån en grottjävel. Lite, kolla, woho! Jag kan bli en liten bönjävel också, kolla. Wee-hee! Hej, prins Igor! Don't ever do it again, I'm sorry. Okay, main objective. Wow! Bam bam, para para bam.
The Beast repair the bridge. De kallar mig fortfarande The Beast. De är rädda för mig fast jag inte gör någonting. Jag får inte ens komma in i deras hus och sånt. Vad är det för gäster? Gästfrihet liksom. Och alla ser ut som de har fingrar på de mest äckliga ställena. You did repair the bridge. We owe you an apology. We thought you were a ruthless monster, but you seem pretty okay. Tack. Thank you. Feel free to stay as long as you want in our village. Nice. I think our painter is struggling with something. Maybe you could go see what's wrong. Är det han som har pissat på hela huset alltså? The Beast! För att du är bäst. Ah! Så jävla nice. Såklart stenen ligger där. Han vi ska hitta. Nu måste vi bara ta oss upp den. Där. Smack that. Again. Ah, ska jag hitta honom igen? I'm gonna find you. I'm gonna get you one way or another. Oj! Hello? Oh, hey! What are you doing? Getting some killer legs for the Bass kick, champions kick. Champions kick. What are they for? You don't know about bass kick? It's a local sport here, but you should talk to its creator. She lives right next to the mill. Anything else? Where am I? You're in the old mill. We used to make flour and bread from our crops here. But since the Sunshine Inc. robot started collecting our crops, we don't really use the mill anymore. I heard they're giving away free money in exchange, but I'm too busy pumping out these legs anyway. Anything else? Bye! Hoj! Alltså benen, eller hur? Kolla! Kolla, helt korsa benen också! Jag letar efter den här stenen. Ah, ja, kanske jag får gå till nästa... Vad som arrangerar den här. Han har ett svettband på sina fingrar. The basketball championship is on. You don't know? It's the best sport around here. Actually, it's the only one and I invented it last month. I think it has a great name despite all the criticism you could have heard. And I'm the champion and no one has ever beaten me yet. Did you come here to challenge me? Yes! Game on! Shit, vad ska vi göra? Oj, nu ska vi kicka. You must kick the watermelon into the basket on the right and mine is the left one. First one with 3 points wins the game, okay. Yes. Let's go. Fuck you! Oj, han kickar mig! Nej. Hallå där. Fuck you. Nej men. Don't be mean. Åh, oh, kolla. Naha. No. Nej, fel håll. Nej. Du ska inte få poäng. Nej. Sluta. Hallå. No wonder att ingen vinner över dig, du fuskar ju. Aj, nej. Nej, jag hjälpte den in. Nej, inte till. Nej. 2-0, jävla tönt. Kan inte du göra självmål? Det blir kul, jag lovar. Kom igen. Åh, fuskapa. Nej. Korven. Can I try again? Oh, yeah.
egentligen var det här Phil Collins menade när han sjöng Only thing about me is the way I walk. I won. Better luck next time. Får jag försöka igen? Yeah, I come here to challenge you. I challenge you, I'm gonna win. Fan alltså. Okej. Okay. Yes. Boom! Nej! Nej, nej! Vad fan? Du kan inte lägga dig själv i korgen. Sluta, du bara i vägen! Din karaktär är liksom större än min. Yes! Take that! Take that! Di-di-di! Du lyssnar på Vaxpop! Yes! Okej, okay, en till! Nej, inte this way! Nej! Okej! Okay. Game on! Fingerface! Yes! Det vänder fort! Hur mår ni förresten? Berätta för mig. Jag mår bra. You're good at this. Thanks for playing with me. Take this. Oh shit, jag fick pengar. Kan jag ta den? Jag kan hoppa in i säng. Boom. Åh, oh, åtta. Shit, nice. It's a gift! En trophy! Baskick champion. Carol Baskick. Nu ska jag handla. Jag vann ju pengar. You ruined my business. I was selling merchandise of the beast. Mugs, posters, plush toys. People were afraid and excited at the same time. I was gonna sell these like hotcakes. Before you appeared, I was going to release my hit song, Simply the Beast. Great. Vad kostar det då? Det står inte vad det kostar. Jag kommer aldrig ha för nog med pengar för dig, eller? Vad har du gjort med ditt ben? Nu ska vi till färgpissemannen här. Åh, där är ett paket! Trophy! Walking Pikachu. What? Där var stenen! Såg ni? Jag måste ha den. Damn. That lag. Okej. Vem skulle sno vad? Boom! Det ligger en sten här. Vi leker kurir med en sten. Åh nej, ischias. Fy fan. 1000 kurir. That was fun. Thanks for playing with me. Please accept this modest gift as a token of our friendship. Yes, ett äpple! Nu behöver vi bara ett äpple till. You have to pay for it one time or at one point. Mr. Sunshine is coming. Simply the Beast. Bum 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 bum.
Okay, hello. I love flowers. I'm trying to grow some here, but for some reason it won't work. It must be missing something. Water? Love? Water? Yeah, right. I would know if flowers need water to grow. All they need is love. Don't you dare say I don't love my flowers! Okay. I won't say that then. I'm just gonna kick them a little. Boom! Det ska ju inte länge med den läkare. What were you thinking, buddy? Jag fick lära mig en sak i förra veckan. Att om du sätter in en höftprotes, alltså en operation, så då kan du vara vaken om du vill. Det känns helt stört bara, vi ska bara BRB, vi ska bara knacka bort ditt höftben ur sin kåpa och sen bara knacka dit en jävla protes till dig. Konstnär, vad fint! I've lost my inspiration! It's a disaster! I'm a disaster! They asked me to draw a face for the scarecrow, but only the birds liked it. And that's not good. We're supposed to be scared. It's a scarecrow. It should scare the crows. I don't have the strength, and on top of that, I lost my pencil. It's probably in my basement, though. Can you see if it's there? Find a pencil, okay. Oh, sorry, jag skulle gått åt andra hållet. Varför har den här en dickface? Not to be rude, men alltså. Vad är det här? Aha, det kommer till. Aha, jag ska kanske flytta. Jag hade inte varit här med ansikte. Jo, okej då. Fan. Ah, no. Satan i gatan, okej. Okay. Cake. Hur fan ska jag få den att... Boom! Jaha, alltså jag är dum i huvudet. Bara ställ den där sen tryck på knappen. Så. Nämen. Okej, lite åt andra hållet då. Nähä, lite existerar inte i hans ben. Pikku-nikku! Pikku-nikku! Pick. Pick. Pick me. Yes, alltså den här var den bästa. Yay. Pencilhatt. Hon har lagt trista miner. Sjukt att jag finns på en wiki. Ja. Amazing. Varför vill man ha alla de här? Jag hittar en hatt i alla fall. Jag är nöjd. Nu kan jag vara en pensel. If I'm a pencil, well, you can keep it. I'm not up to the task. It's probably the end of my career. Ah. Do you know how to wear it? Wear the pencil? Have you ever worn a hat before? Alltså han har ju fingrarna uppe i sin basker.
Did you spend your life in a cave or what? No, funny because it's true. First you press LB, keep pressing that and navigate to that hat you want to wear. Then simply release the button and ta-da, it's on your head. Here, I have a canvas. It's blank, of course. Go ahead and draw a face for the scarecrow. You'll do better than me, obviously. So nice. Yes, haha, damn. Haha, cute! Titta på mig! Jag är en penna. Jag är en penna. Okej. Nu får jag rita. Oh god, that's a slow cursor. Okej, vi måste göra något cute, tycker jag. Oh my god, this is hard. Det är ingenting för Offer som är ju skitduktig på sådana pixel art style. Vi måste göra en läskig. Så. Chris. What does it mean? Aha, jag kan byta färg. Ta lila dödens färg. Röda ögon. Att inte jag ser min cursor nu är lite jobbigt. Åh, god. What have you done? It's a masterpiece. Fan! I didn't know you had such talent. Jag skulle ha tänder och allting. Now you should put it on the scarecrow's head. Here, take it. Fan! Åh, oh, jag är så ful! Jag hann inte färdigt och tryckte fel knappjävel. Kan jag få göra om den så jävla ful? Åh! Oh. Okej, okay, jag bara går iväg med min pennhatt. Den sparade. Ah, ja, jag får leva med att ha en ful scarecrow. Den ska ju vara ful om vi säger så. Kolla, han ser ut som en morot när han står där. Alltid för natt händerna. Fingrarna. Boo boo, boo boo, boo boo. Yeah! Vänta, har jag gått för långt? Här kommer jag med min hatt. Där är jag. Okej, okay, den är alltså... Den är så ful så att jag skäms. Nej! Den är så jävla dålig! Okej, de blir rädda i alla fall. Ah, wonderful, wonderful. All the birds are gone. This new face really scared them good. Oh, wait. Ah, nej, det kommer de att ta allt vi har. Watch out. Are you okay? No? Oh, I reckon I should have told you about the robot. See, we have corn in our village, a lot of corn. We made a deal with Sunshine Inc. and every week one of their robots comes to collect it. In exchange, the robots spread money everywhere in our village. Free money! Sorry for not telling you before, at least it scared the birds away. You did a good job, thanks! De tar all vår mat. Alltså den här är så abomination. Akta mig. Nej, akta mig så. Fan. Free money.
Oh yeah, I like a lot of the free money. Mr. Sunshine is here. My dear friends, it has been some time since I began my weekly money distribution. I hope you enjoy it. Yay! Woo! Today I have a surprise for you. A surprise! A little surprise! Titta, det är VLC. What? As many of you know, I installed the Sunshine Inc. headquarters inside an old volcano. Seems legit. It's a truly wonderful place and I feel bad none of you can enjoy it. Yeah, it's sad. I decided to give one of you a free tour. Yay, free! But unfortunately, there's only one seat left in my robot copter. Who will be the lucky winner? Me! Well, I have the name right here. It's Pikuniku. Today, the lucky one who will get to see the Sunshine Inc. headquarters is Piku! Eli! It's me! I'm going to the volcano, shit! Lucky one, jag tror att du kommer dö. Sorry. Please remain still while I scoop you up. Nice. Well, that's it for today. I come back next week. Until then, enjoy your free money! Free money! Jaha, okej. Jag tror du menar att den här Mr. Sunshine var liten. Jag tänkte, nej. You are perfect! Bye, suckers! Mrs. Sunshine is such a nice guy. Yeah, I'm so jealous I didn't get picked up. Well, maybe next time. När kommer de tillbaka då? Är de helt fucked då, eller? Jag behöver pengarna. Så jag kan köpa den här dockjäveln. Vi ska få tag på nästa. Det där molnet kanske. Ge mig mål. Yep. Bye Eli, rip in peace. Dit. Jag måste få tag på till äpple. Har jag varit in här? I heard someone is in town is trying to launch a new sport called Basque. That's a dumb name if you want my opinion. Okay. Jag vill inte ha penhatten om jag... Makes me think about failures. Trickle down, Cladonomics. Alltså. Bra skämt. Väldigt mycket bra skämt. Oh shit, nu åker den här. Yay! Hoppas jag kan hitta ett äpple. Butterfree! A white cabbage butterfly! Okej. Okay. Ja, det här är ju en helt annan värld, det vill jag inte. Bara för att det kan så är jag inte färdig här. Oh, det kommer pengar i alla hål. That's what she said. Oh! Titta, en present till mig! Yay! The hidden rock! Nu tillbaka. Hur mår du, Sten? Thank you for playing with me. A tea service is a small sacrifice for an everlasting friendship. Oh, shit. Thank you.
Åh, oh, Singoalla. Det var mina most epic cookies när jag var liten. Hej. Oho. Oh, hej. Oho. Oh, hej. Just det, vi ska upp till... Det här är en peng. Den vill jag ju förstås ha. Hattpeng. Hatten är din hattpengis. Där är snoppen. Bredvid huset med pengar. Va? Vilken snopp? I don't think spreading free money everywhere is good for the local economy. I don't care, I love money! Det här huset menar du, eller? En blomma på ollonet. Va? Alltså jag är så jävla lost, vad fan menar du? Jaha. Oh my god, Offe! Oh no! Det kan också vara ett fuck you finger på sidan. Nu ska vi till färgaffären. Pisshuset. Va? Just det, det var ju han ju. After you drew the face for the scarecrow, I had a revelation. I should stop painting and start something else. Maybe I should learn music or maybe photography. So many things to learn about! Okej, okay, så du har ingenting mer nu. Åh, oh, gud, en abomination till... face. Förhöj estetiken med flera poäng. Ska vi säga att den maxar estetiken med 1000 poäng? Yeah. Pum, pum, pum. Ska se vad, om jag kan köpa den här grejen i shoppen. Har jag råd nu då? Femton. Okej. Okay. Do you want to buy this plush? Yes. Great! Yay! Thank you! Okej, okay, vad ska jag med den? Men... kan jag ta fram den? Du fick honom att ge upp hela sitt liv som målare genom att göra den fulaste målningen ever. Scary plus, plush is scary. Nu ska vi se, kan jag använda den? Hur gör jag för att byta... den. Aha, jag kan bara ta fram den vid vissa... Jag kan inte liksom hålla i den. The plush. I saw the new face you drew for the scarecrow before the robot crushed it. It was very good. Take care! It was very fugly. Take care. I love money! Hoppa på ollonet. Ah, no! The giant robot scared the birds away. Jag måste in här. Jag vill ha den pengen! Oh. Vad här? Åh, oh, nej, det var den igen. Jag vill inte dit. Jag ville till den här äppelsaken. Vart hittar jag äppelsaken? Just det, jag var i brunnen. Boom!
Okej, jag bara gled faceplantade på den. Chris. Den lyfter sina fingrar. Och för mig så var det länge sedan du körde rätt och missade om det finns här, eller måste gå vidare till liksom nästa del av kartan där borta för fåglarna. För sista äpplet. Tavlorna är på stenarna. Hos en sten. Jag undrar när jag ska ha The Plush. Det var ett litet tag sedan. Okej. Varför har de inte hämtat The Crops på han nu då? Oh, här kommer hissen, perfekt. Här kommer lilla hissejäveln på en och samma gång. Boom! Jag ska kicka vidare till nästa. Ah, är det ett ollon? Åh, så gullig. Jag vill ha pengar. Kicka ollonet på pengar. Kan vi ta väck den här? Stomp. Jättegulligt, Ollon. Alltså, growing up in granskog. Jag såg ett litet ekollon förrän jag var typ 18 bast. Press X while in the air to hatch a hook. Okej. Okay. Wow, that's hooked. Oh, wow. Cool. So cool! Can I jump? Yay! Så hade du haft noll! Okej, den här känns som att jag ska putta ner. Okej. Wow, det är väldigt djupa hills. Jaha, jag kanske ska vara en sån här. Wee! Var är den där? Öppna dig dörren! Jag vill ha peng. Ba-ba-ba-ba-ba. Kick! Yahoo! Yahoo! Ah, till Ollon! Oh nej! Whoops! No! Please don't kill me. Ah! Oh! Nice! Dit upp vill jag. Tagga brukar betyda att man kan komma in. Vilken rolig värld. What? Oh nej, jag kickade Ollon ut iväg. Jag har inte riktigt med mig. Är det meningen att jag ska kunna komma ända upp dit? How? Oh no, oh no, oh no! I fell. Ja, Ollon finns ju där. Har
har det så bra, Iggy. Vi hörs. Tack för att du kom förbi. Bam. Det där betyder ju också att jag kan gå in där. Aha, det är en sten jag kan flytta på. Jag är smart. Jag är smart. Jag är lite smart. Så. Yeah. Nu ska vi lyssna på ett kryp som sjunger och dansar. Två kryp. Oh no. Okej, det var en liten story. Vilka gulliga blommor. Ah! Ah, jag kan stå på dem nu. Åh, vad fint. Okej, suspekt moln. Hur ska jag komma så högt upp? Jag tog så mycket pengar att jag ramlade av. Ah, shit. Titta på mig, jag har ben. Jag har inte ben. Ben. Inte ben. Ben. Jag måste ha den sista pengen. Yes. Peng is pengd. Vart tog det andra? Vart tror vi det andra man ska? Kan jag gå? Kanske uppåt där vi vill innan. Ja! Peng. Nej, don't leave me! No! Ah! Ramla inte ner nu för tusan. Det är nog safe att säga att du gillar spelet. I love it. Definitivt. Väldigt Nintendo-esk. Speciellt när det här lilla dragspelsgräset kommer in. Eller vad man ska kalla det. Sam's Potteries. Vad ska jag... Wow! Oh shit, ollan flyger överallt. Damn! Jag vill inte i potten. Hello there. Welcome to my pottery gallery. I am Sam, the local potter. I made all these potteries. Ha ha ha. Please take your time. Vad ska jag take my time? Nu kommer jag råka sönder något. I don't wanna break it. Vad ska jag göra? Enjoy my potteries. How? Nej! An accident can happen. Säg inte att jag måste sönder allihopa. Ja, oh, han blir mer och mer ledsen. Clumsy boy fick jag achievement för. Maybe potteries are meant to be broken. No, I'm sorry. Can I glue them together? Jag gjorde honom ledsen. Och då fick jag en sand slime. Alltså, varför var jag tvungen att ha sänderna? Ännu ett liv förstört. Fan, maybe I am the beast after all. Åh,
vad betyder den här? Den vill ha en ljusstake liksom. Okej. Okay. Vill du ha ljus som i... Du blir en solros eller? What? Men... Hur kommer jag tillbaka då? Jag ville bara upp. Är jag liksom fucked nu? Jag kommer inte uppåt. Skit! Så nu måste jag gå vidare till nästa bara för att jag klantar mig. Per dollar fläppar med öronen. Ännu mer skog och ollon. Hej då, Lis! Hon har tuggben. Hon är nöjd. Är det ihåliga eller vad hon har? Oh no! What? That was close! Oj nej, de avverkar träden. Är det färmgullig? This robot is cutting down the entire forest! What a jerk! And now my friends are stuck. Go save them. Do something. I'm gonna do something. Ah, det är löv. Så gullig. Help. Hur kan det vara ett löv? Det är väl bara att hoppa ner. Alltså... Svårigheterna... är kanske inte the greatest. Om du är ett löv. Jag ska se. Åh nej, det trillar ner ollon överallt. Åh god. Okej. Fudge! Fan. Satt den i gatan. Okej. Hej! Okej. Mamma sabeltandad korvunge. No. Yay! You saved me. Do you love it? Sabeltandade korvungen, var ni? Ja! Måste komma på nya bra ord. Thanks, this stupid robot took me by surprise. I thought I'd never be able to leave this tree. You can leave now. Vad fan ska jag ta vägen nu då? Ska jag hitta den andra? Oj! This big boulder is blocking the path. Watch out! Här kommer Kotten Kotsson! Sno inte mina skämt. Do you believe? Nothing better than my explosive pinecones when something big needs to be destroyed. Okej, okay, one save, one more to go. Sen är jag rädd att den så måste jag tyvärr sluta because hashtag arbetslivet, hashtag måste kolla Karate Kid och sen så. Hey you!
Happy get down. Yeah, I will get you. Oh man. Fan, ska jag inte kunna gå upp där? Yay! I don't know you, but you saved me. Thank you! Go to the meeting point. Yay! Flap, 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 flap. Squirrel! Jag vill ha squirrel! The meeting point. Kick squirrel! Ah, oh, shit, jag fick inte. Okej, the crew is back. Let's go back to the village. Wah! Nej. Robert is still here. What can we do? I have an idea. Hey, you! Boink! Thanks for helping us. Do you mind doing one last thing for us? Here, just kick that. Okay. Jag trodde jag skulle krascha på dem. Bonk. Nice. Psst. What? They seem to be useful. Maybe they can help us, like full time. I don't know. We don't know them or their motives. Maybe we can test them. See what they can really do. Okay. Hey, you seem eager to help. You might be interested in our organization. Meet us at the club. Going to the club. I love it. Biku Niku. The best ever. Boing! Alltså gud, vilken sepia-ton det varit på mitt face under hela tiden. You love it. Tack så jättemycket för att tittat. Allihopa, everybody. Så får ni ha en nice weekend, förhoppningsvis imorgon. Ica i rutanfärg. Nej, så illa är det väl inte. Tycker det är så läskigt, eller? Tänk, ändra den här jäkla kameran varenda gång. Ändå så blir det så här. Får snart ha ett svartvitt, för att annars så blir det bara så här. Kolla. Exponeringen kanske inte behöver vara så jävla hårt. Men då blir det så här istället. Man bara, okej, okay, nice to see you. Not. Nyans. I'm blue, da ba di ba da ba. Gammal, nej tack. Ja, det blir bara värre. Nu blir det rött istället. Jag har en orange lampa, det hjälper inte heller. Okej, tack så jättemycket för att
Ni har tittat. Ha det så bra, så ses vi nästa gång. Nakta handen!